Utomordentligt mycket för denna värmande och entusiastiska applåd. Jag hoppas att ni som finns bakom kamerorna ute i landet ger oss den lilla uppmuntran också, det gör ni säkert. Det är så här att Babbel återkommer och nu har jag suttit och tuggat om vad det är och inte, så jag tänkte någon gång kanske man skulle be de härvarande att säga någonting om, ja, vad säger Mona? Vad tycker du egentligen i en kort definition att Babbel är? Ja, är det inte hemskt? Jo, nej, jag kan inte. Du kan inte, nej. Nej. Prata kryptiskt och lurar alla så mycket man bara kan. Pladdra på liksom. Mm. Ja, jag vet inte. Och ändå är allting så oerhört väl uttänkt här när det gäller meningar. Mm. Ja, det är inte så lätt, minsann, ska jag säga. Nu är det så här att de ord som idag utgivas, de är ganska så snåriga. Och jag ska ju inte från början dekoragera de som ska gissa och tänka och använda hjärnan. Men faktum är att knäpper ni ett och annat här idag så är ni väldigt duktiga. Men det finns det som är enkelt också. Så ni ska inte bli så nedslagna som ni tror att ni kan bli utav det. Bara vi inte får ett ord som dekoragera. Nej, det är redan utgivet. Det är verkligen lätt eller bant. Nej, precis. Nu ska jag be att få göra den vanliga presentationen. Och Babbelgänget är det många som känner, men kanske en och annan, ett par tre som inte har sett det här programmet ännu, vet att detta är... Jag tänkte, det är mycket roligare att du säger vad du heter, lilla Anna Sundqvist. Men jag tänkte, det är så roligt när ni säger det själva ibland. Ja, då säger jag Anna Sundqvist. Ja, så låter det. Och så var det Helge Skog. Och sen har vi Mona Seili. Ja, visst har vi det. Och därefter har vi Thomas Bolme. Jaha, det var inte så gulligt. Monica Dominik. Ja visst. Ja. Och det är Lena Svahn. Ja, och det är Tommy Engström. Ja, ser du, kunde. Jag tycker ni är väldigt eleganta idag. Ni glittrar och har massa vackra färger på er. Ja. Ja, det tycker jag. Ja, det är uppmärksamheten på det vi säger. Ska vi be Susi, vår snälla studiovärdinna, att dela ut dagens uppgifter. Under den tiden så kan jag väl tala om för er som sitter här, om ni inte har glömt det, att poänggivningen består av följande enkla system. Ni har 50 i potten när ni börjar var och en. Och gissar ni fel så blir det 10% avdrag, och 10 poängs avdrag skulle jag snarare säga. Och är det så att ni gissar rätt så får ni dubbelt upp. Och det tycker vi ibland är både generöst och motsatsen. Anna, vad säger du om att börja idag? Jättegärna. Ja, här kommer alltså dagens allra första ord. Här är en toppenpryl. Små såna här brukar komma till under en särskild beteckning. Mm. Jag tror inte detta förekommer i Thomas Bixer. Det skulle förvåna mig om han är sån. Ja, vad säger Helge nu då? Ja, ni ville ha något lätt, det får ni här. Mm. Jag var på fest häromkvällen och då stötte jag på en sån här. Stötte på också, måste jag erkänna. Jag var lite i gasen. Ja, väl. Jag var med båda två kanske. Och på längre kalas så kan man stötta på lite halvfulla såna här framåt småtimmarna. Ja, så kan det vara. Mona? Det här är något som vissa människor är beredda att sträcka sig rätt långt för att få. Och man vet att när de väl har kommit igång så är det dags att ge igen. Om detta kan man säga som en samlande beskrivning att här kan man fixa en hacka genom att hålla den stången. Ja. Vad säger medie vi som vet att det är nog fiffigt uträknat här. Visst är det väl? Ja.
Nu ska vi göra så att som vanligt så får ni en liten gissning till att värma upp er med. Då kan väl, då tar vi Thomas börja. Du får ingen poäng för detta som vanligt. Nej. Eller. Det är för det heller nu. Ja, om det någon gång kunde komma och fråga vad som finns i mina byxor, då skulle jag kunna det. Men vad som inte finns, det är oändligt, hoppas jag. En toppenpryl som inte finns. Ja, med små beteckningar. Ja, men, ja, det var en gissning och pepparkakor. Faktiskt. Pepparkakor. Pepparkakor är en bra räddning. Vad säger Monica? Ja, halvfulla såna här. Vad kan det vara? Ja, nu vill inte jag säga. Jo, klipp till med något. Ja, sax. Kläm till. Vet du det? Klipp till med sax. Ja, sax. Ja, halvfulla sax. Nej! Det var ju inte det. Han hade sett fram på småtimmar. Tommy, hur gissar du? Jag gissar att Helges där som är i gasen är gäster med gester. Oj, oj, oj. Ja, där tror jag att jag kan vara ett expertvittne och säga att det är absolut fel. Jag är väldigt ledsen för det i och för sig. Ja. Nu börjar allvarligt. Jag tänkte att Tommy får börja. Tack för det. Svaren. Mona, det här att du betonade stången till stången. Var det så? Var jag håller den stången. Håller den. Du säger fortfarande stången. Ja. Hålla den stången. Inte stungen, stången, ja. Är det möjligtvis en tjur? Jag önskar att du bor i det. Kan vi få en chans här? Ja, vi stannar klockan tills vidare, men jag tycker du ska vara skott och förklara det lite grann. Hur du kom fram till detta fantastiska, som är fel alltså. Jag ser det fel, då förklarar jag inte. Så kan du gå vidare. Det hade varit med stång, stången och så. Ja. Vi hörra mera, tackar, hörra mera. Ja, det är inget man hittar på gatan i allmänhet. Det förekommer främst i kollektivtrafiken. Jaha. Mm. Ja, det... Och är det någonting som man tar sig fram med? Är det ett fordon? Med den stången. Nej, det är inget fordon. Det är inget fordon. Är det inte, har du det här och åker omkring med? Jag skulle gärna ta det här, men... Och det är inte tjur? Jag vet inte om det är så lämpligt att just ta upp det här i babbel, men okej. Ja. Men då är det inte lämpligt, tycker jag absolut att du ska göra det. Ta nu och berätta, mer, tack. Ja, vad ska vi säga? I de flesta skollektioner smyger det här sig in mot slutet. Skollektioner. Där röt minuten för Tommy som... Det var mycket lite. Ja, hjärnan går varm på Tommy. Nu ska vi se hur pass varm hjärnan blir på Monica. För nu har du en minut, varsågod. Vi har tre ämnen kvar. Ingenting är knäckt heller. Varsågod. Ja, Helge. Jaha. Jag återkommer till dig. Jag gör det. Såna här då. När man går på en fest, då sätter alla på såna här. Man kan snitta på sådana där, ja. Pojkar och flickor kan stöta på. Pojkar stöter på dem och de är lite halvfulla från på småtimmarna. Man ska inte fästa så mycket vikt vid de här. De är lätta att ha att göra med. De är lätta att ha att göra med. Man ska inte fästa vikt vid dem. Nej. De är så ballonger kanske. Monica tog det. Det är ballong. Ja. Det finns några sekunder kvar, Monica. Ja, då går jag på månaden och frågar, alltså, det här när man får igen, är det en slags givande och tagande detta? På sätt och vis, ja. Men så fort de där har kommit igång, eller det där har kommit igång, så är det dags att ge igen. Ge igen, så att det... Är det ett spel utav något slag? Nej. Jag vet inte, det förekommer alltså... Det är en företeelse som ofta förekommer i närheten av kor. Jaha, kollektiv. Nej, det är inte det. Nej. Men som sagt var... Ja, man kan säga att det är ett sätt att mjölka, alltså. Jag kan säga så här också, att hur nära du var vet du ännu inte, men det ska vi komma tillbaka till. Och nu är det alltså Thomas som har sina
60 sekunder att utreda. Jag börjar med Mona. Jag tror att det är kollekthoven. Ja, det var ju i och för sig inte kollekthoven. Men närmare kan det alltså komma kollekt. Och du vet, kollekt. Ja, då går jag på andra. Ja, vi har faktiskt ett ämne kvar här. Ja. Dina sekunder ryker om du inte fortsätter. Visst, berätta mer om det här toppenprylen. Ja, alltså, beskyll mig inte för rasdiskriminering, men jag är inte särskilt förtjust såna här. Men jag vet att det finns de som är bitna utav dem. Ingmar Bergman, han har en sån här på näsan. Om man skulle kunna tänka sig att Mona kan ha det på hela kroppen. Alltså, jag tänkte en rasen. Nej, då vet jag. Jag tänkte en finne, men det går ju inte. Nej, det är ingen rasen. Nej, jag tog tillbaks då. Ja, det är ingen särskilt smaklig summering i alla fall. Ja, fortsätt. Två eller tre såna här tillsammans kan bli ett bråk. Speciellt om det inte förekommer någon koppling till matte. Det rör sig där inne nu. Ja. Det var en sån här kom först i mål i Vasaloppet. Och det brukar det göra. Spets! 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 Ja. Det var inte dåligt. Så är vi just på väg med attributet, men det behövde ju alltså inte då. Nej, det var helt rätt. Och det här med kollekt, Mona, det var kollektiva trafik. Sådana enkla trick kör vi med här ibland. Ah. Och nu ska vi titta på den enkla poängställningen som ger vid handen att Monica leder stort med 200 points. Thomas har 100. Och Tommy har 80. Mm. Ja, bättre lycka nästa omgång. För nu börjar nämligen den. Och Susi ger oss nu dagens små tänkespråk. Bara för att Mona skrattar i klassen här så ska hon få börja och ge dagens ord. Varsågod. En sån här visar oftast prov på något som man inte gärna vill att ens barn ska dras in i. Alltså det kan vara imponerande konster en sån här visar upp. Jag känner till en som kunde volta fram och tillbaka hur bra. Ja, Helge. Ja, det är ganska dyrt att skaffa sig en sån här. En sån här kan vara lång eller kort, det spelar ingen roll. Det viktigaste är att den är rak. Man kan lita på den när det verkligen gäller. Ja, det är sant. Ja, Anna. Ja, Thomas har kastat över mig. Detta kan man räkna med förekommer inte heller i Thomas byxor. Ja, men det var en långkörare det där. Mm. Men det är mycket bra för unga människor. Unga människor. Ja. Mm, här får de lära sig att ställa upp utan betalning. Får de? Ja. Det var vad vi kan komma till i första räckan här. Och det är precis gissningsdags igen och då får Thomas börja. Varsågod. En snabbis. Jag tror att Mona ser dammsugförsäljare. Ja, där fick du din applåd och den var ju väg tycker jag. Ja, visst. Mm. Ja, det var faktiskt väldigt bra. Där blev vi av med ett ämne helt enkelt ganska snabbt. Ja, det var synd för det fanns jättemånga kul grejer. Det fanns ju många kul, ja. Men kan inte vi gå ut efteråt? Vi pratar lite slang. Ja. Där rök ett ämne på den rena gissningen som råkade vara korrekt. Och sen så är det en gissning på de två övriga som Monica nu ska andraga. Dyrt att skaffa lång, kort och rak. Det måste vara en... Ja... Den här, ja. Rakborste.
Nej, schackborste trodde man inte fanns längre. Nej. Nej, men som gissning går det an. Jag tycker det var ganska snofsigt sagt. Men inte mycket till substans i och för sig. Tommy. Flaggstång. Ja, den är rak. Den är rak utom i blåsväder. Ja. Nu ska vi fixa till lite poäng här. Jag tänkte att Tommy skulle få börja. Du har alltså 60 raka sekunder på dig och du har två ämnen att välja på. Du börjar nu, va? Jag skulle vilja ha lite resumé av vad du berättade för oss tidigare. Vad jag berättade tidigare, det var att det här är mycket bra för unga människor. De får lära sig att ställa upp utan betalning. Lumpen. Men där kommer några spänn. Ja, de får faktiskt några spänn. Jag har fastnat med han. Ja, minuten går. Men det här kan vara sista skriket innan man tar sin match ur skolan. Den dö, det var inte en kliché som fattades där inte. Nej. Nej. En ansvarsfull sån här ställer inte saker och ting på sin spets. Gör de inte det här. Råkar vi ha det här vid bordet allihopa? Nej, inte vid bordet, men någonstans i periferin så är det väl någon slags, kan man säga, det finns i det här rummet, ja. Det finns i det här rummet? På något sätt, ja. Fyll i med publiken. En fullbordad minut för, nu är det alltså Monica som ska fortsätta. Du har också en minut på dig. Ja. Det är det här rummet, varsågod. Det är bra för bara unga människor alltså. Det, om gamla människor gör det här, då är det inte bra plötsligt. Jo, det är väldigt bra. Men unga människor ska lära sig det här. Precis. Det är en fördel. Har du någonting med kroppsdelar att göra? Jag menar, har det med någon kroppsdel att göra? Ja, det kan man väl säga. Ja, med ett par kroppsdelar. Ja. Så. Ja. Står. Ja, jag tycker inte dumt. Men det är någonting för folk som har talets gåva. Vad är det? Ja, så är det faktiskt. Hör man på publiken då, ja. Talets gåva, alltså inte det pratet utan naturligtvis mattetalet eller vad då? Vad tror du? Det är ju att höra. Du får inte bara fråga mig så där. Du får tänka lite själv. Ja, jag ska tänka. Men jag ber dig att de flesta skottar har en sån här ofta i kjolarna. Ja, nu... Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till det här. Jag har faktiskt hört ordet än så länge. Men eftersom du själv inte upptäckte det så får vi väl fortsätta med minuten till Thomas då. Varsågod. Jag fortsätter med Anna då. Det här är sista skriket innan man tar sin match i skolan. Det kan vara sista skriket. Om man uttrycker sig på ett speciellt sätt om man säger så. Joho, eller hur? Ja, någonting sånt, men i alla fall fel, ja. Jaha, har du något mer att komma med? Eller ja, jag tycker inte om det här. Jag tycker inte om det här, för det blir bara en massa bråk i slutändan. Ja, kan det vara matematikskrivning, eller? Ja, men du matteprov. Är på... Du är på rätt väg, men vad har det med skottarna att göra? Här så har ju de flesta skottar har en sån här ofta i kjolarna. Det kan väl inte ha en matematikskrivning? En av de vackraste och mest välregisserade som jag har sett så var det damen med hunden. Dubbel mening. Ja, matematik. Men Matte! Det var Thomas som kom först. Och du kom en halv sekund senare faktiskt. Eller om det var förr. Ja, om man tar sin mats ur skolan och skriver MATTE! Just det. Ja. Men vadå ställer upp utan betalning? Man måste betala. Men... Ställ upp tal utan betalning. Ja, för vi har faktiskt ett ämne kvar. Det är Helge som är kvar. Ja, just det. Vi ska se. Du har några sekunder kvar. Är något abstrakt? Är det vänskap? Abstrakt är det inte alls. Det är oerhört konkret och det är inte vänskap. Den är dyr, den här saken jag har sagt. Den är dyr, men det kan vara bra att ha. Det kan faktiskt rädda liv på folk. Och en sån här gör det lättare att skilja män och kvinnor åt.
Och längden spelar ingen roll. Längden spelar ingen roll. Svångrem. Det är väl inte så dyra, tror jag. En sån här kan också greja en passande stämning och kan till och med fixa så att man får resning om det behövs. Ja, det var tur att det var slut. Okay. Hålla på så här så vet man så inte vad det slutar. Så kommer vi in i dina brallor igen. Ja, försök fall in alla tänkbara sekunder som fanns. Men då ska vi be Susie komma med det lilla attribut till vilket vi ska förhålla oss. Mycket respektfullt tycker jag till att börja med. Och vad är nu det här som skulle kunna ha med denna att göra? Det är helt enkelt en, vad är det? Lagen har det att göra med, ja. Som det kan skilja män och kvinnor åt. Vad snygg du blev. Riktigt vassa sådana här kan göra processen kort med vem som helst. Det finns inte. Advokat! Ja! Advokat! Ja, vad går det för? Raka advokater? Vad sa du? Finns det raka advokater? Ja, det ska. Nej, men de som inte har sådana är raka. Det finns brännvinsadvokater och så finns det raka advokater. De som beter sig rakt. Ja, det man kan ju möjligtvis diskutera adjektivet, men då tycker jag man kan säga en rak advokat. Det har jag aldrig hört talas. Har du inte det? Du får nog en erinnan från advokatsamfundet snart. Nu ska vi hitta på poängen och jag tycker siffrorna är så vansinnigt vackra. Det är så mycket 2-0 i alltihopa. Monica Thomas står på jämnt fot med 200 var och sen har vi Tommy med 120. Tänk att det kan vara så jämnt. Nu går den här bort. Det är så väldigt oavgjort jämnt och ständigt. Men det är inte så dumt, så gråter inte så mycket. Vad säger ni, orkar vi med en tredje omgång tycker ni? Så vad ska vi be Susie att avgiva de tre sista ordbeskrivningarna för dagen. Och jag kan inte säga att de är särskilt lättare än de tidigare. Men det ska ni inte vara ledsna för att desto större respekt tillvinner ni er ut i nationen, eller hur? Ja, ska vi be Anna börja den här gången? Tredje omgången i Babbel. Det kan vara gjort av papper. Det går bra att ta till vara när allt kommer omkring. Då kan det bli rätt prydligt. Om man läser det här som fan läser Bibeln, så var det faktiskt med en sån här som sossarna en gång i tiden införde en ny skatt. Just det! Stämmer det? Helge? Ja, många skulle nog säga att Kjell-Olof Feldt utsätter folk för det här. Men skulle han själv drabbas av detta så vore det väl höjden. Men det kan också vara en lustig knorr. Vad sägs om det, va? Ja, Mona? Ja, det här går säkert snabbt. Jag har flera vänner som blir väldigt griniga och irriterade när de får det här. De börjar svettas och blir allmänt sura. Jag för min del, jag får bara huvudvärk. Men jag ser fram emot den tiden när man slipper detta längre. Fast. Då önskar man kanske att man hade det ibland. Ja, vad säger den ärade trion till detta? Är ni mogna för någon liten gissning? Ni har antecknat ganska mycket tycker jag. Det ser intressant ut, alltihopa ser fel ut. Eller också rätt, jag vet inte. Antingen eller. Ska vi be Monica till exempel med gissningsmöjligheterna? Du kan ju få potten. Ja, nej, jag ska gissa. På Anna. Svala. Ja, nu är det eran tur att tänka. Hur det kommer så det var ganska smart drag faktiskt. Visst är det? Ja, det tycker jag verkligen. 1-0 till dig fast det är poänglöst. Thomas, gissning, tack. Ja, ett svin blir det på Helge eller något sånt där. Ett svin. Ja, vad ska vi säga om det? Det var en alldeles märklig gissning, tycker ni inte det? Jo. Alldeles fan, tyst, inte säg inte ett djur här. Inte. Nej, ja, och sen är det Tommy, gissning. Ja, om det handlar om fält här så skulle jag vilja höra det åter vad du sa där. På första gissningen. Nej, då säger jag svin.
Svinn? Ja. När det gäller fett? Ja. Det är inte så tokigt heller. Han har väl hört värre än så, men det är klart det finns mycket i tanken som är bestickande, om man så säger. Men faktum är att det här var inte särskilt rätt och nu börjar allvaret igen. Jag tror att du kan få tänka efter här och därför ger jag till Tommy minuten som börjar precis nu. Varsågod, du har tre ämnen som vanligt. Var det Helge som var inne på fält? Och först och främst då en kort resumé och så går du vidare, tack. Ja, jag sa någonting om att många skulle säga att Kjell-Olof Feldt utsätter folk för det här, men skulle han själv drabbas av det så vore det väl höjden. Det kan också vara en lustig knorr. Detta äger i regelrum en bit upp i samhället, sällan nere bland gräsrötterna. Ofta förekommer det bland uppkomlingar. Och bästa sättet att undvika det är helt enkelt att se upp. Ja. Är det någon ny skatt som man ska titta upp till? Det utförs av människor över hela landet, även av utlandssvenskar i förskingringen. Det gör det, ja. Ja, men den är ju god. Den är god. Ja, den är mycket fin. Måste man säga. Har det någonting att göra med politisk, med en skatthistoria? För de som anser att skatter på något sätt har anknytning till detta, men man kan också tolka det på många andra sätt. Det förekommer på julbordet till exempel. Har vi inte någon ny risgrynsskatt på gången? Risgrynsskatt? Ja. Inte så dumt heller i och för sig. Risgrynsskattfält, det är någonting, va? Ja, hur som helst. Minuten gick utan något resultat. Men nu ska vi be Monica om en minuts redogörelse. Varsågod. Du tar vem du vill. Ja, jag tar Mona. Säg branschförsäljare med en gång. Nej, det tror jag inte den här gången. Men alltså det här då... Jag behöver inte göra resumé, va? Du fattade första gången, förstår jag. Du fattar att Tommy, han har det här rätt ofta. Han har det nu till exempel. Det har han. Ja. Huvudbry. Det var mycket fiffigt sagt, men det var faktiskt inte rätt. Nej, det var fel. Men hatten av för denna mycket tänkvärda historia. Ja. Ja. Vi fortsätter väl. Ja, när en ung man förför en ung kvinna bör han inte ha det här. Det kan gå för fort. Det är inte bra. Det är inte bra, nej. Nej. Det, allt. Det kan gå för fort då. Just det, jaha, är det till förmån för honom då? Det skulle inte jag vilja på. Inte det? Men för henne kanske? Nej, inte för någon av dem skulle inte jag det? Säga. Absolut inte. Ja, då är det där. Det var en nackdel. Ja, nej, men jag tänkte på... Det måste nästan vara något abstrakt nu. Ja. Ja. Det kan bli väldigt konkret. Det kan det. Nej, vi säger det. Om man, är det konkret lika mycket för svenskar som norrmän? Ja, det här är något som händer över hela världen, alltså. Ja. Det är det. Mm. Om ett barn är på väg i en taxi till exempel, då gäller det här så att säga. Ja, det var inte mycket vi kom fram till där. Nej. Utan det blir faktiskt Thomas som nu får överta ansvaret för att kunna komma fram till någonting. Vi har tre ämnen som fortfarande är olösta. Tre ord! Och Anna har inte sagt något, va? Nej, men jag är ju så förkyld. Ja. Jag vill inte störa på något sätt. Säg någonting då. Men vi små kan väl hålla ihop. Ja, du kan inte du berätta mer om det? Ja, det här så kan vara gjort av papper och det går bra att ta tillvara. Och det, när allt kommer omkring så är det rätt prydligt då. Hasse och Tage har förekommit en hel del på såna här faktiskt. Och ändå var innehållen rätt platta. Skivomslag. Kan du inte ta bort något så blir det ju bra på alla sätt och vis. Skivor. Omslag måste det vara. Jaha. Ja, det var faktiskt omslag, hörni. Och det betyder då att... Men du gör så här, det är ett omslag egentligen. Du slår om, så att säga. Ja, vi har faktiskt fortfarande... Ja, Mona, kör, har du något mer? Ja. För det här med dina byxor i det fall så kan jag säga så här att jag har detta i mina byxor varje morgon. Oops.
varje morgon. Och det jag får gratulera. Det är alla ont. Inbrottstjuvar till exempel, de får det här ja, regelmässigt när larmet går. Ja, det är faktiskt sant. Det är så bara. Ja då. Ja. Det är så inget absolut ljug i det. Jag vet inte om vi sa det, sa du det Mona till exempel när det gäller Tommy, alltså ja, mitt under ishockeymatcher direkt sen. Ja, till och med under ishockeymatcher får han det här ibland. Mm. I dina bröd? I direkt. Nej men snälla främmande, nu får vi väl alltså ta och tänka en liten aning över brallnivån här. Ja, det är vi! Du sitter ju och har det här nu. Ja, det har vi redan sagt om er. Han verkar ha det till och med nu. Jag tycker inte alls de har det. Nej, just nu ser de ut som... Men han skulle ha det igen. Ja, det är motsatsen till verkligen. Men som sagt... Nu ska vi be Susie komma fram med lite grejer här igen som möjligtvis kan skingra det tecken som har uppstått kring de här orden. Nu ska vi se här. Ja, det är väl flott det där. Det tycker jag, det är så tydligt så att det inte är klokt. Gris, jag sa ju det. Ja, du har sagt här halva. Det är bara en del. Gris. En del som fattas. Asså. Det är en del som fattas. Ja. Grisfot. Nej. En del som fattas. Vad är det? Den svenska i förskingringen och sådär. Svin och så fattas det en del. Asså, jag har svindel. Ja! Den satt långt inne, vill jag säga. Men nu håller Mona på här. Bråttom är det faktiskt. Ja, det är bråttom. Säger hon så kolugn. Säger hon så kolugn, säger Anna. Ja, just det. Jag börjar få lite coola vanor här och säger det kolugn, så ja. Tänk fantastiskt. Det här är ju alldeles otroligt. Hörrni, nu ska ni vara allvarliga här i flera sekunder nämligen, för nu ska jag förkunna att Thomas och Monica har 400 poäng var. Och Thomas 200, nej Tommy. Nej, Thomas 210. 210. Jag tycker det var väldigt bra kämpat med tanke på det som jag sa i början här, att svårighetsgraden var ganska stor, så det var ändå väldigt bra. Fiffigheten är fantastisk och vi tänker försöka att fullfölja fiffigheterna om en vecka, för då är vi tillbaka igen, vare sig ni vill eller inte. Det är så länge.